Hej, välkommen till uppgift nummer 2 på geometriprovet som jag hade vecka 3. Det här är från version nummer 1 av provet. Och det ser ganska svårt ut för överste general Strongarm och hennes styrkor vid Rudbecksskolan. De möter en massa rymdvarelser och är övermannade. När det handlar om antal i alla fall. De står uppställda i en cirkel så här. Och alla rymdvarelser... Oj, nu tog jag fel färg. Alla rymdvarelser har en strålpistol som de kan skjuta på överste generalens styrkor med. Den här strålpistolen ställer man in på en viss vinkel. Här har vi ledaren för alla rymdvarelser. Den ledaren heter Blopp. I alla fall invasionsledaren. Det är kanske inte för alla rymdvarelser. Det kanske finns några någon annanstans med en annan ledare. Vad vet jag. Om vi vill veta vilken vinkel här, kallad för X, ska Blopp ställa sin strålpistol på för att träffa alla överste generalens styrkor utan att skjuta på sina egna. Och här kan vi använda något som heter randvinkelsatsen. Vi har en cirkelbåg här med en vinkel som går in till mitten från den här bågen. Och från samma båge har vi en vinkel som går till randen på cirkeln. Och det här är ett typiskt läge. Sista var inte så snygg. Typiskt läge då vi kan använda randvinkelsatsen. Kan vi skriva det. Enligt randvinkelsatsen. Randvinkelsatsen är randvinkeln x hälften av mittpunktsvinkeln. Och mittpunktsvinkeln är ju 84 grader. Vi kan faktiskt skriva lika med, det kan feltolka. Mittpunktsvinkeln, komma 84 grader. 84 grader delat med 2, lika med 42 grader. Tänka sig, svaret blir 42. Så kan vi skriva ett svar också. Svar, Blopp bör ställa sin strålpistol på 42 grader. Så. Det var den här uppgiften. Jag vill att du motiverar den här uträkningen att du har just randvinkelsatsen. Viktigt. Och jag vill att du på något vis, här behöver jag kanske inte markera så mycket, men att randvinkeln här nämner du, säger att det är randvinkeln som är hälften av mittpunktsvinkeln. Det var det. Jag hoppas att överste general Strongarm klarar sig. Vi får se i nästa uppgift. Hej så länge!